Ja, det verkar verkligen vara så, Anders. Det är vältränat. Ja, det får man verkligen säga. De har gått otroligt bra team och hästar idag. Eller ja, det gör de väl alltid, men de har verkligen levererat idag. Hur upplevde du den här resan med henne idag? Hon var ju lite pigg under stunden. Ja, vi pratade lite om att försöka ladda lite idag för att hålla ut Mats häst. Det blev lite för mycket kanske. Det var ju bra att hålla ut det, men hon blev lite vass. Det blev hon. Och det gick onödigt fort, det måste jag säga. Så att det var oroväckande, men hon grejade och kom i mål ändå på ett bra sätt. Så att hon var väldigt bra. Ja, verkligen. Hon landade på 12-3 innan det var över och rekord sänkte. Är det en liten balansgång ibland med vissa hästar just det här? Hur mycket man vågar ladda iväg med dem? Ja, det är det väl. Dels att det kan vara lite galoppriskt att ladda. Sen, ja, vissa blir ju lite taggade när man ger dem signaler att de ska springa och sen vill de fortsätta med det. Men ja, det är olika från nästa till nästa. Du, kvällen är inte slut ännu, men 4 segrar, 2 andra platser och 1 tredje plats. Det är det du har lyckats med ikväll hittills. Ja, det har gått väldigt bra. Det har stämt bra. De här som har varit 2 har varit jättebra också. Så att, nej, det var en trevlig kväll. Stort grattis, Magnus. Tack så mycket.